what's got, but it's only foregone. Jag ser ut fönster, det är en konversation. Jennifer, vill du spela patiens du eller med mig? Du verkar sugen, ska vi ta en omgång till? Jennifer, vill du spela patiens du eller med mig? Du verkar sugen, Jennifer, vill du spela patiens du eller med mig? Du verkar sugen, ska vi ta en omgång till?